Så då var det dags för nästa väska i klubben. En laptopväska finns i tre storlekar. Vi har valt att sy den som är mellanstorleken. Den är upp till 14 tum på datorn. Du har den stora som är upp till 18, tror jag. Och sen har man den lilla som är till en iPad eller lite mindre datorer. De mellan och stora, de är likadana. Och där har vi valt att göra den som är lite mer avancerad. Där är axelrem och det är handtag och lite extra små fickor och så på den. Och sen finns det en enklare variant där man bara har en ytterficka och handtagen. iPaden, väskan eller den minsta, om jag säger så, den är lite annorlunda utformad på den som har med bärremmen. Men vi börjar med laptop mellanstorleken. Där börjar ni med att kvilta era stycken. Har ni mönsterpassning så tänk på att det hamnar mitt på, eller hur ni nu vill ha det. Och att ni följer hur ni ska lägga ut delarna på mönstret. Och när ni har lagt ut delarna och skär ut dem, så är det såna här små lappar. Sätt på, klipp ut, kopiera, klipp ut och sätt på det på var del så ni vet vilken del som är vilken. För ni lär aldrig hitta rätt på dem annars, kan jag säga. För där är många delar. Både med det som ni har kviltat och med de vanliga tygbitarna som säger. Och sen till remmarna. Men vi startar väl och följer mönstret lite från början. Och då börjar de med att vi ska göra den här till bindingen som ska vara senare i väskan. Då har ni en fyrkantig bit. Nu har jag valt en lite mindre. Kvadrat. Ja, en kvadrat. Så var det. Den lägger ni mellan och lägger från hörna till hörna och skär den. Så ni får den till två bitar. Och när ni har gjort det så ska ni lägga ihop dem. Då har ni två trianglar som ni lägger diagonalt. Ni tittar på mönstret, där ligger det exakt, eller är det bild som ni ser, så det gör det. Men lägg upp det som det ser ut på mönstret så får ni det rätt. Ni syr en söm, stryker isär den och liker sen ute. Och här är det ju nu viktigt att ni ser till när ni skär till era remsor att tyget ska ju vara stretchigt. För om ni har det på fel håll, där är det helt stumt. Utan det ska vara stretchigt på det hållet. Och sen skär ni era remsor. Måtten står i mönstret precis som vanligt. När det är gjort, lägger vi det här till sidan. Så är det dags att börja göra med alla de här handtagsbitarna. Och då har ni remsor som är olika långa beroende på vilken av remmarna ni gör. Jag har en bit här bara för att visa hur ni ska göra. Ni lägger dem räta mot räta, syr en söm, en kvarts inch in, sätter i en säkerhetsnål och vänder på den. Ni stryker isär sömmen också förresten innan ni vänder, viktigt. Och bara snurra runt den. Detta är, så här gör ni på alla remmarna. Det är därför jag visade så här till att börja med. För sen har jag fortsatt lite. Sen har ni strappen. Sätter fast säkerhetsnålen i den. Och trär i den. Sömmen på den här biten ska vara mitt bak. Ni tänker på det. Nu är den ju alldeles för lång, men ni förstår principen, grundbiten till alltihopa vi gör nu. Och då ska vi börja med, vi följer mönstret, så vi börjar med den som heter Caring Straps. Och då har ni gjort precis som jag sa, vi trär i dem.
Det ska vara en halv inch som tyget sticker utanför själva strappen. Så ni tänker på det. På den här första ska ni vika in ändarna. Och det visar jag på den här andra så länge, för jag har redan gjort och sitter där. Man viker in det så att det hamnar på baksidan där ni har själva sömmen. Så att strappen ligger uppåt, tyget hamnar på baksidan. Viker in den, ser till att det blir snyggt i kanterna och jämnt. Inte så avancerat som det ser ut eller låter. Eller ser ut i texten. Ni bara viker in den och sen så ska ni sy. När ni invikt syr ni runt om hela bandet med en åttondels inch sömsmån ungefär. Mer så att ni får det så det sitter på plats. När ni gjort det ska vi sätta på den här spännet som ni justerar längden på axelbandet med. Då trär ni i den och det är samma där. I mönstret heter det A och B. Ni trär upp den från undersidan med sömmen mot kanten och så ner igen. Viker ner den, står mått hur långt ner. Syr en söm med ett X på mitten så det blir lite stabilare och håller. När ni har gjort det så ska vi ta fram själva den här nästa spännesbit där vi, vad heter de? Klämmaktighet på. Ni trär på den så att sömmen ligger på undersidan. Det är viktigt att ni tar på den först nu innan vi gör nästa steg. För sen tar vi den här andra ändan som inte är fast i någonstans. Trär in den i B-delen och igenom till A. Och drar in den. För nu har vi fått att spännet som sitter på ena sidan där. Och den som justerar längden. Och sen ska vi se på den andra. Med klämman här. Precis som vi gjorde när vi sydde på det spännet. Att man viker över och syr som ett kors. Gör ni likadant på den sidan. Och får fast den. Sen är det färdigt. Själva den. Lägger vi den till sidan. Sen är det de små bitarna som ni ska göra. Det är de som vi ska sätta fast de här krokarna i. Och det ska vara det som sitter på sidan här på mönstret. Där. Precis som ni gjorde från början. Att ni vändsyr, trär i det vita bandet. Men här ska ni inte vika in utan ni låter att den här halvinchan den sticker ut. Ni syr en söm runt hela men ni låter den vara kvar. Trär på den här biten som ni har undersidan med sömmen neråt. Viker den så den är dubbel. Sätter en nål här nere, står det faktiskt i mönstret så att inte den ramlar ut. Och sen ska ni markera måtten står i mönstret. Två linjer på den. Sen lägger ni detta åt sidan. Och sen går vi in på sista av de här längre bitarna. Och det är det som ska vara handtagen på väskan. De här som går runt där. Och precis som det andra, vändsyr och trär i strappen och syr runt hela. Ni viker inte in kortsidan här heller, utan låter den vara. Men sömmer runt om alltihopa. Ja, där har ni att börja med.